Hallå allihopa! Hejsan allihopa! För er som inte vet vilka vi är, så är jag Evelina, kommer från Ulricehamn, är 19 år. Jag heter Emil Berggren, kommer från Örebro, är 18 år. Yes, vi är just nu här nere i Belgien, i Lommel, och tränar lite cross. Ja, jag körde igår och var riktigt stalpig bana, men det var mycket bra träning. Mm. Jag hoppade dock över körningen igår, då det var ganska stalpigt. Men nu är banan nyslätad, fast den lever köras upp efter två varv. Men jag kör på ändå, får vi se hur det går. Mm. Yes. Träningen börjar väl om en timme och 10 minuter eller något, så blir väl att äta, värma upp lite. Mm. Sen blir du ut och köra. Yes, så vi tänkte väl filma lite härifrån. Får vi se hur det blir och hur det går. Så ni får väl hänga på. Vad händer? Uppvärmning på Gia. Hur är banan? Perfekt. Ganska svårt om man säger så. Men jag har inte trillat någon gången. Har du? 4 gånger eller något. Super. Nej. Nej. Det är när man är fin, nyslätad i morse. Börjar bli lite spårigt och sånt nu, men jag kör typ 2 pass ungefär en timme nästan. 2 pass, 1 uppvärmningspass och sen 30 minuters motor som gick rätt bra, men det blev 3 vurper. Oops. Räkna med 1 pass till och kanske 30 minuters pass. 1 pass till? Ja. Vart har vi tänkt att dra sen då? Och köra imorgon? Det vet jag faktiskt. Ingen aning. Ingen plan, det blir bäst så. Vi får se vart alla andra svenskar drar. Spontant är det bästa. Ja. Det är många svenskar där nere nu. Mm. Det är svenska gatan det här vi står på. Bara svenskar överallt. Så här kan man inte snacka skit om, för alla förstår. Men vi får se vart vi hamnar. Ja. Men vi ska väl ut och köra nu, men vi kan väl klippa in en liten edit från igår när jag körde. På sista passet också. 4:15 är tung här i sanden, men det är roligt. Det är roligt.
sista passet gick väl hyfsat för mig också. Fast som sagt, det är tungt. Nu ska vi ut och jogga ner lite. Yes. Så, nu är det hojarna tvättade. Yes. Och löpturen är klar. Det blev 5 kilometer för mig. Och typ 2 kilometer för mig. CA. CA. Så nu ska vi väl in och duscha och göra oss lite fräscha. Jajamän, snart kommer regnet också. Körtid till klockan 7. Enkelmatte på banan. Nu ska vi in här. Hörs. Nu är vi rena och fina. Som aldrig förr. Som aldrig förr. Och väntar väl bara mat nu för dagen. Planerat för att det skulle bli lite påskmat, men kocken hade planerat för men det får bli lite köttbullar, prinskorv och potatis. Och gurka. Och lite gurka och tomat. Träningen har väl gått bra idag. Blev några vurpor, men bra körning överlag. Mm. Men gick det väl sådär ganska svårt. Ja, men det var bra träning i alla fall. Blev rätt stalpigt och sånt, men det var bra träning tror jag för oss båda. Det blev en liten tripp nu och gå ut på banan och kolla lite. Efter maten. Banan är väl lite halvstalpig. Lite halvsleten om man säger så. Nu är det lite dåligt ljus för solen har gått ner. Klockan är typ 7:50 kanske. Men vi får väl se vad som händer imorgon, vart vi hamnar. Och ni får ha det så bra, så syns vi i nästa vlogg. Hejdå! Energikallelse.